Tacka. Ja, hörni. Jag hade tänkt att börja med att konstatera att det har ju försiggått ett slags lågintensivt skyttegravskrig mellan sälj- och marknadsavdelningar i decennier. Eller vad säger ni? Come on guys, marketing is after all not that difficult. Just give us some presentations and brochures and we will do the rest. Har ni hört något liknande kanske? Och sen så är ju ni på marknaden, ni är ju inte så goda kålsuparna heller. Eller hur? Tystnad. Ja, och är det någon som skulle tro att jag hade tänkt prata idag om hur du gör 100 knack, får 10 snack och sen ett tack, så kommer jag göra er besvikna. För idag så kommer jag vilja prata utifrån ett mer filosofiskt perspektiv kring hur det nya försäljnings- och kommunikationslandskapet ser ut 2019. Och då kanske ni undrar vad jag har för existensberättigande i den här diskussionen. Jo, jag hyser en oändlig passion för försäljning och har gjort hela mitt liv. Ända sedan jag var så här liten tills jag blev ungefär 1,80 lång. Jag jobbar till vardags i ett bolag som heter Protocell som hjälper företag att matchas ihop med potentiella köpare. Och nej, vi är inget Tinder, men vi är en typ av matchmaking för företag business to business. Och förutom det så kan man väl säga att jag bedriver någon typ av ständig undersökning av försäljning. Jag sitter som ordförande i ett edtech-bolag här nere i Malmö. Jag arbetar i styrelsen på Nyföretagarcentrum och styrelseakademin. Så att jag grottar in mig i försäljningsrelaterade frågor både utifrån ett operativt perspektiv men också utifrån ett startup-perspektiv och styrelseperspektiv. Så fick vi det sagt. Och jag tycker så här att vi får nog ta och gräva ner de här liksom stridsyxorna mellan de respektive liksom avdelningarna. För att först och främst så skulle jag väl vilja påstå att vad som är en försäljningsorganisation och vad som är en marknadsorganisation, det håller ju liksom på något sätt på att suddas ut. Och alla jobbar ju på något sätt med marknadsföring och försäljning idag. Och framförallt så skulle jag väl också vilja säga att vi behöver snarare lägga vårt krut på att också tackla och relatera till faktiskt de stora demokratiska knäckfrågorna som vi alla funderar på i större eller mindre grad. Det var någon talare här innan som pratade om Cambridge Analytica, men det finns ju otaliga bevis på hur egentligen datordriven propaganda faktiskt förleder oss in på fel vägar. Och vi som jobbar med marknadsföring, vi har ju egentligen en oändligt stor makt som vi behöver förvalta på rätt sätt. Det innebär ju också såklart att det finns en obalans i vilka röster som görs hörda. De mest högljudda, ja men de syns och hörs såklart. Men vad händer med de som är tysta? Ja, de lämnar inga tydliga spår efter sig. Och på tal om tystnad så skulle jag säga att det är också faktiskt en av de största knäckfrågorna som vi har nu. För att på något sätt tenderar ju liksom den här tiden vi lever i att gå snabbare och snabbare och snabbare. Jag tror det var du som sa det innan där, att tiden går snabbare när man blir äldre. Jag tror även att kidsen upplever att tiden går snabbare. Och vad är det vi inte har för någonting? Det är just tid. Och mer än någonsin så skulle vi behöva tid att reflektera, tid att tänka de här långa tankarna. För att den komplexitet som vi upplever varje dag, den har vi ju liksom aldrig någonsin varit med om i mänskligheten. Och i det perspektivet så där finns en filosof, jag tror hon kommer ifrån Lund. Hon heter Jonna Bornemark och hon har skrivit en bok som heter, tror jag, Det omätbaras renässans.
Och jag tycker att hon sätter ett intressant liksom finger på tidsandan som vi lever i. För att vi har liksom gått upp i absurdum i att vi vill mäta allting. Vi vill kunna boxa in allting i våra liv och få en mätbarhet i det. Och har man ingen mätbarhet i det så räknas det inte. Och i relation till det så är det klart att det kommer vara svårt för oss människor att hävda oss mot robotarna. När vi går in i algoritmernas och robotikens liksom årtionde. Och det man faktiskt kan säga till människans försvar, det är att maskinerna, de vet ju inte hur det är att vara människa. De vet inte hur det är att ha känslor, att tro, att inte veta. Och det är egentligen någonting väldigt vackert som jag tycker att vi ska omfamna. Vi kan nog påstå att vi lever i en existentiellt rätt så utmanande tid. Men är det första gången i historien som mänskligheten har haft lite existentiella trångmål? Nej. Det är det ju inte. Alltså, jag kan säga att det börjar ju hända någonting rejält så där. Vad var det? 1760-70 någonting? Vad var det som hände då? Kom igen, någon vet ju. Det var ju den första industriella revolutionen. Ja! Yeah. Och vad var det som hände då? Jo, då kom ju maskinerna och ersatte den mänskliga muskelkapaciteten. Maskiner som kunde utföra svårt, tråkigt, farligt arbete. Tyckte folk det var enkom bra? Nej, det gjorde man absolut inte. För maskinerna kom och tog människors arbete. Och det har vi sett genom varje industriell revolution. Oavsett om det har varit med elektriciteten, datoriseringen eller nu den fjärde industriella revolutionen som vi har gått in i. Som är digitaliseringen. Där digitaliseringen på allvar kommer att skriva om egentligen hela mänsklighetens historia. Och där vi de kommande åren kommer att få möta en helt ny typ av liksom kognitiv förmåga hos robotar. Vi kommer att se en typ av demokratisering av både artificiell intelligens och avancerade algoritmer som kommer att bli tillgängliga för oss alla. Tycker ni det är fantastiskt? Eller tycker ni det är läskigt? Lite både och kanske. Och jag ska säga så här att jag kan också pendla mycket i de här frågorna. Just när det gäller sälj så tänkte jag så här. Okej, men den här liksom robotiseringen och automatiseringen, vad kommer det egentligen innebära för människor som arbetar i försäljningsyrken? Ja. Jag tog helt enkelt och stämde träff med en kvinna som heter Danica Kragic. Har ni hört talas om henne? Hon är en rätt så cool dam vill jag säga. Hon är professor uppe på KTH. Hon är i robotik. Hon har vunnit massa priser kopplade till liksom innovationskraft. Och hon var faktiskt även sommarpratare här om året. Vårt samtal skulle ju egentligen handla om hur de här liksom autonoma robotarnas liksom intåg i våra vardagsliv kommer att påverka oss som jobbar med försäljning. Och först och främst så deklarerar hon att vi har ju redan massor med autonoma robotar runt omkring oss. I form av dammsugare, i form av gräsklippare och liknande. Den stora boomen det kommer vara när vi får robotar som liksom kan utföra flera olika sysslor. Som kan ha fin motorik och som fattar att ja, men jag ska gå in i tvättstugan och så ska jag ta ut det här lakanet. Och sen så ska jag skaka till det och sen så bäddar jag med det. Men det intressanta med diskussionen som jag förde med henne, det var att vi snabbt kom in på en existentiell nivå. Där hon gav mig ett lite nytt perspektiv. För hon menade så, ja men okej, låt säga nu, vi kan byta ut i stort sett de flesta olika typer av kroppsdelar idag i den mänskliga kroppen. Vad är det som säger att vi inte kan uppgradera och byta ut delar av vår hjärna?
När man hör det direkt så tänker man, det där låter ju liksom lite crazy, cyborgs. Men då fattar man också, hon berättade nämligen att hon har en son som är handikappad sedan födseln. Han kan inte förmedla sig, han kan inte gå, han kan inte göra någonting själv, utan han är i behovet av ständig tillsyn. Hon hade ju perspektivet att vad är det som gör att vi fortfarande är människor om vi liksom byter ut en knäskål till exempel. Men vad är det som gör att jag blir en robot om jag till exempel byter ut en del av hjärnan? Eller för hennes del egentligen ett vardagsproblem. Hon brottas liksom med de här personliga assistenterna som byts ut i stort sett flera gånger i veckan. Hon sa att det varit mycket skönare att ha en robot som kände oss och kände vår familj. Och det finns ju liksom lite olika tal på hur snabbt den här liksom utvecklingen kommer att gå. Och jag menar, utifrån existentiella perspektiv så kan man ju fortsätta så här. Ja, men kommer vi kunna bli kära i en robot? Till exempel. Ska robotar betala skatt? Många fasar för vad Ray Kurzweil har förutspått. Och många ser såklart fram emot också. Men han menar det att 2042 så kommer singulariteten inträffa. Och då kommer robotarna ha hittat ett sätt att bli självförbättrande. Och det kan vara en fantastisk framtid som tornar upp. Men det kan också vara så att vi människor i förhållande till robotar blir förfärligt ointelligenta. Så det finns verkligen behov av att försöka tänka de här långa tankarna nu och försöka sätta oss in i kontexten kring vår samtid. Vad innebär detta? Vad innebär utvecklingen runt omkring mig? Men nu är jag inte här bara för att prata om filosofi, utan jag är här för att prata om försäljning. Och vi har ju haft en massa kloka inlägg kring det här med influencers, och det kommer fler inlägg, vet jag, senare. Men precis som att vi ser en demokratisering av AI och liksom algoritmer, så kommer vi också se en demokratisering av makten och av sändningstiden. För nu så kan inte någon av oss längre jobba eller gömma oss bakom de corporate brandsen som vi arbetar inom. För vi alla håller på att bli influencers. Alla av oss här inne har en skara med människor som litar på oss, som lyssnar på oss och som vill veta vad vi tycker. Och för de som arbetar med försäljning så kan jag säga att den här kartan för hur vi säljer, den håller på att ritas om rätt så rejält. Och det är lite svettigt. Svettigt om man är den gamla skolans säljare. Forrester, de menar att 70% av alla som arbetar med försäljning, de kommer vara övertaliga inom en snar framtid. Vad tycker ni om det? Yay! Nu får de där säljarna. Jag kan säga som så att de 30% som inte blir övertaliga, de kommer att ha en rätt så fabulous tid framför sig. Vilka är det då som inte riktigt kommer kunna hänga med? Jo, jag brukar säga så här väldigt, väldigt förenklat. Om du som jobbar med försäljning inte kan bidra med någon annan kunskap än vad kunden lätt kan googla sig fram till, då har du inget existensberättigande längre. Och det innebär att egentligen både makten men också ansvaret för hur egentligen det egenvärdet som jag har, det flyttas väldigt, väldigt mycket större utsträckning till mig som individ som arbetar med försäljning. Det gör också att jag behöver ställa mig frågor. För att tänk så här, att jag är en typ av influencer, då måste jag ha en typ av transparens också.
Så jobbar jag med någon typ av hälsoprodukt, ja, men då är det kanske inte så cool om jag på Instagram bara lägger upp en massa bilder på när jag super skallen i bitar. Det är inte så trovärdigt. Eller vad tycker ni? Det kommer ju också vara så att min målgrupp, och i synnerhet ju yngre människorna är, kommer också ställa högre och högre krav på min moraliska kompass. För så är det med oss alla. Vi är noggrannare och noggrannare med vilka typer av varumärken och personer som vi vill bli förknippade med. Och där kan jag säga så att där är den moraliska kompassen lite svår. För att utifrån att vi tar en position som influencers, så är det också lätt att vi bara liksom driver våra egna intressen och hyllar ideal som vi själva tror på. Men vad kommer hända med våra följare då? Ja, men de kanske slutar lita på oss. Så en övning som jag brukar göra på de flesta föreläsningar som jag håller, det är faktiskt att låta människorna slipa på storyn om sig själv. Och nu fick vi ju en fantastisk presentation om det där med liksom storytelling precis innan lunch. Och där tänker jag så här, öva på storyn om dig själv. Se till att liksom fundera på hur de här liksom prickarna, hur din historia hänger ihop och vad det är som bygger en kontext och ger dig ett existensberättigande för just det jobbet eller den branschen eller den uppgiften som du har. För det kommer din framtida kund och din egentligen nuvarande kund också. De kommer vilja ha svar på det. Och då kanske man kan tycka så, och jag överhörde faktiskt någon som satt här ute och pratade innan som sa så här, jag vet inte vad jag har för liksom livshistoria. Förlåt om jag outar någon här, jag säger inga namn. Vad har jag för livshistoria? Jag vet inte vad jag skulle kunna berätta om. Fast vi alla har en väldigt, väldigt intressant historia. Vi behöver bara lägga lite tid på att få ihop liksom prickarna. Och jag skulle säga också så att vi alla vet väldigt, väldigt mycket mer än vad vi klarar av att uttrycka verbalt. Och oj, nu ska vi se här. Nu gick det lite snabbt. Nu blev jag lite på gång här. Det man pratar om är egentligen den nya generationens monopol. Är det man kallar för tyst kunskap. Vi har ju det som är artikulerbar kunskap. Den är ju egentligen objektiv och opersonlig. Det är ju sånt som du kan liksom läsa dig till hur lätt som helst. Men det som ligger bakom unicornsen idag, som till exempel Klarna, det är det man kallar för tyst kunskap. Det är kunskap som inte är artikulerbar, som är väldigt, väldigt personlig och som på något sätt bara växer fram. Tyst kunskap tillsammans med det man kallar för walkability, det vill säga att man omger sig med människor, man har andra människor som man kan utbyta kunskap med. Det ligger bakom flera av de här fantastiska unicornsen som vi har och som vi kan vara stolta över. Och egentligen så får vi liksom ta och flytta oss till det kanske viktigaste av allt, för att det handlar ju inte heller bara om oss själva. För det handlar ju om kunden. Och man kan ju fråga sig, hur ska vi kunna sälja mer i en värld som tenderar att förändras i allt snabbare takt och där kundernas köpbeteende hela tiden ändras? Jo, jag skulle säga... Lite fräckt, va? Nu vaknar ni till. Jag har varit jättenöjd med att vi fick in den här lilla sångsnutten här. Jag skulle säga att kunden idag, den är lite som en Ariana Grande-låt. Man vill ha det, man ser det och man ska få det på direkten. Och det är ju en jäkla utmaning för många av oss. Och i synnerhet när vi liksom ska konkurrera med de här megaföretagen som Amazon. Jag vet inte, ni har säkert koll på det också, men de börjar ju liksom deras liksom maskineri, de börjar redan packa ordern typ innan du har klickat på köp. För att du ska ha en så otroligt sömlös och snabb kundupplevelse. Och det där med liksom bekvämlighet, det kommer bara öka. För att
vi vet ju att vi har hela världen tillgänglig idag i vår ficka. Så passar det inte med leverantör nummer ett, så kommer vi definitivt gå till leverantör nummer två. Och ni har ju säkert hört det här slitna begreppet med att kunden sitter i förarsätet. Men går det alltid så jäkla bra för kunden då? Fattar kunden rätt beslut? Ja, det vet jag inte. Tar man en ny studie av Sveriges kommuner och landsting, så är det alltså hela 84% av alla IT-projekt som slutförs som anses som misslyckade. Och det är där vi blir lite förledda. När det är någon annan som kanske egentligen äger problemformuleringsprivilegiet. Det kan man prova att säga när man har druckit några glas vin. Problemformuleringsprivilegiet. För att vi lever ju i en rekommendationsekonomi. Vi lyssnar på människor antingen i vårt nätverk eller influencers för den delen. Men har de alltid rätt? Clickforms som förleder oss, det har ju seglat upp mer och mer. Beslutsfattandet idag har blivit mycket, mycket mer konsensusstyrt. Inom både egentligen business to business men även business to consumer, så är vi alltså ett antal beslutsfattare involverade i ett köpbeslut. Business to business så ligger idag på mellan 5 och 7 personer som ska alltså komma överens om vad som är den bästa vägen framåt. Och risken, ja, det är ju givetvis att man riskerar att stanna kvar i status quo, för man helt enkelt inte är överens om vilken som är den bästa lösningen framåt. Så att det är inte lätt för en kund att navigera idag heller, även om kunden känner att de har hela världen på fickan. Och då kan man ju liksom fråga sig, i takt med att vi får fler och fler avancerade algoritmer och fler robotar, vem är det egentligen som kommer att vinna? Jo, det vi kan konstatera, det är ju att den branschen som vi är i och den världen som vi har levt i, den kan vi konstatera att den är i en omdaning. Och förutom att jag som jobbar med försäljning måste ha explicit kunskap, ett explicit värde som jag tillför, så ser vi också att vi kommer att få konkurrenter som seglar upp ifrån helt nya håll. Har vi några exempel? Det har vi ju. Det ska inte vara så blyga, tänkte ni. Ju marknadsförare. Jag tänker ju till exempel ta resebolag som börjar agera banker. Ta till exempel när jag var i Los Angeles här om året. Där såg jag ju liksom, det var ju inga gula taxibilar kvar överhuvudtaget. Så att konkurrenterna kommer ju dyka upp ifrån helt oväntade håll. Men det innebär ju också att kartan för vilka vi borde samarbeta med, den ritas om. Så att några av våra viktigaste försäljningskanaler framöver, det kanske är de som tidigare betraktades som våra värsta konkurrenter. Är ni med på hur jag menar? Och det för oss in, alltså det har ju liksom präglat hela diskussionen idag. 70% av värdet i ett bolag är ju numera digitalt, och vi alla letar ju efter ett sätt att bygga plattformar. Men man ska också vara väldigt, väldigt försiktig över att de här plattformsbyggena, de kan ju också få en väldigt negativ konsekvens om det är fel människor som börjar associeras till dem. Och jag tänker så här, att vi lever i en ambivalent tid. För att i takt med att världen blir mer och mer digital, så blir ju också det personliga mötet allt mer värdefullt. Jag tänker att de här eventen är fullsatta. Det är ju ett tydligt tecken på det. Och där skulle jag vilja avsluta med att prata lite om vikten av att vara autentisk. En av vår tids främsta YouTube-stjärnor, Conor Franta, han sa det, att folk, de vill se ditt sanna jag och dina sanna intentioner.
Och det kan appliceras på alla som jobbar både med marknadsföring och med försäljning. Det är att vi måste våga visa vårt sanna jag. Och den här bilden, jag vet inte om ni har haft koll på den här väldigt uppmärksammade liksom kampanjen som Maersk gjorde. Som liksom, de håller inte på med så supersexiga saker direkt. Men de lyckades liksom engagera människor över hela världen till att bidra till deras Instagram-konto. Och här har vi ju då millennials som är den nya tidens beslutsfattare. Det kommer gå snabbt nu, det kan jag lova er. Och vad är det de kräver? Jo, de kräver triple bottom line. Det ska vara både people, planet och profit. Man måste ha liksom de här tre perspektiven om du ska ha ett existensberättigande till den här målgruppen. Och just när vi liksom trodde att vi hade fattat allting så kom det en av vår samtids främsta trendspanare som heter Lee Edelkort faktiskt omkullkastade och sa så här: well, kära människor, hon anlitas av de stora modehusen, av de stora konsumentföretagen. Har ni inte koll på henne så se till att googla henne, för hon är en ball dam. Jag tror i och för sig hon är 70 år gammal, men hon hänger i. Det hon pratar om som håller på att bli det nya supertrendiga, det är det analoga. För att nu tar vi digitaliseringen och liksom den digitala sfären, den tar vi för givet. Och i synnerhet kidsen. Hon pratar om kollektivismen, hur viktig den håller på att bli, och den hänger ju också ihop med hållbarhetstrenden. Och hon pratar om antiurbanismen. Och det finns ju säkert många här inne som tänker, nej, men urbaniseringen är ett faktum. Och det är den. Men vi kommer också se stora grupper som kommer flytta ut ifrån storstäderna och bosätta sig i mer liksom liknande kollektiv, för att man på något sätt tror på kanske någon annan typ av liksom livsstil. Och det är just detta som jag tycker är så spännande med den samtiden som vi lever i. Det är ambivalent. Och det är inte så att det är en enda person som sitter inne på hela sanningen. Och vet ni vad? Jag tycker det är rätt så syregivande. Eller hur? Vi får lov att bilda oss en egen uppfattning. Vill ni prata mer så finns jag här ute en stund till, eller sen i pausen. Det är kanske någon som har någon fråga, så tack för mig. Tack Carolina. Då ska vi se om vi har någon fråga här från publiken. Ja, då är det ju det här med att just med video som är på uppstudsen liksom, hur det kommer att kunna kompensera eller kanske ersätta det personliga mötet som är viktigt. Kommer man kunna köra det via video istället som vi ska ha den autentiska känslan? Ja, alltså delvis tror jag. Alltså det personliga mötet tenderar ju på att bli liksom mycket, mycket mer exklusivt. Och det man ska komma ihåg då, det är för att vi ska vara beredda att avsätta tid för ett personligt möte, så måste vi veta att det kommer levereras någonting i det. Så att tiden med kaffemöten, den är ju liksom förbi. Och där tänker jag ju att video är ju ett perfekt komplement. För att det behöver inte vara så att man väljer antingen eller. Utan vissa format av möten, de passar mycket bättre med video. Andra format, det kräver man liksom att man har det här liksom mellanmänskliga. Vi får hålla där. Tack snälla för en fin presentation. Ni får prata med Carolina här ute sen. Thank you.